Idag har jag tänkt att vi ska leka en liten lek. Men den här leken blir bara rolig ifall ni gör den tillsammans med mig. För att jag har nämligen hittat en video som heter 10 things that 99% of people can't do. Jag har då tänkt att vi tillsammans ska testa ifall vi tillhör de här 1% som tydligen bara kan göra alla de här grejerna. Jag vet inte vad det är för grejer, men jag tror, jag har nämligen inte sett videon själv, men jag tror att det har med kroppen att göra, att man ska göra olika saker med tungan, eller man ska göra saker med fingrarna och händerna och sånt där. Så nu måste vi tillsammans testa ifall vi klarar av att göra de här 10 olika sakerna. Men innan vi hoppar in i videon så har jag faktiskt 2 andra utmaningar som jag har sett i sociala medier. Och den första, den känner ni nog till ganska väl, för att den har nyligen varit stor i sociala medier, och det är The Chair Challenge, som tydligen bara kvinnor klarar. Och jag fattar inte varför, jag har ingen aning om vad det här handlar om. Jag har faktiskt testat den tidigare tillsammans med Anders, och han klarade det inte. Och jag tycker det här är så himla intressant. Men för dig som inte har sett den här tidigare, så tänkte jag då demonstrera, så att ni kan testa den, och så får ni berätta för mig i kommentarsfältet ifall ni klarar det eller inte. Det är viktigt nu att ni ser golvet, så att ni ser att jag står 3 fötter från väggen. En fot så, en fot så, en fot så, och här ska jag då stå med fötterna ihop där. Sen ska jag ställa mig så att jag har typ 90 graders vinkel, så här att benen står rakt upp, och sen så ryggen ska då vara rakt fram på det här sättet. Och så behöver vi en stol, och just den här stolen är lite knepig att lyfta för den har så himla stort ryggstöd. Men utmaningen som då bara kvinnor klarar, och inte män, men fråga mig inte varför, det är då att man ska lyfta upp stolen. Och så jag får lyfta den så här, tror jag, för att ja, den har så himla dumt ryggstöd. Som sagt, man lyfter den först upp mot bröstkorgen så, och sen ska man klara av att ställa sig upp så här. Och som ni såg så var det inga problem för mig, men jag vet inte varför inte alla killar klarar det här. Det kanske finns tjejer som inte klarar det här, jag har ingen aning. Det var den första utmaningen, jag klarar den. Yes. Den andra utmaningen såg jag att Katrin Zytomierska gjorde på sin Instagram story för ett tag sedan. Och hon taggade in Hugo Rosa. Så jag vet inte varför, ifall det är han som har kommit på den här jag vet inte ifall det är Hugo Rosa som har kommit på den här challengen eller inte. Men den går i alla fall ut på att man ska lägga sig på golvet med händerna knäppta bakom ryggen. Och sen så man ska ligga på mage, alltså, med händerna bakom ryggen. Och sen ska man klara av att komma upp utan att hjälpa till med händerna. Så då lägger man sig så här. Händerna bakom ryggen. Åh, gud vad skönt det var att bara ligga här. Och nu ska vi ta oss upp utan att hjälpa till med händerna. Och det här har jag sett på Instagram. Folk har såna problem. Alltså folk kommer inte upp. Jag tror inte att man får rulla runt så här. 1, 2, 3. Yes! Ni ser, jag klarar utan problem. Yeah! Så hittills, 2 av 2 klarar jag. Hur många klarar ni? Och nu sätter vi igång den här videon. Och jag har som sagt inte sett den själv, så att jag vet faktiskt inte riktigt vad det är för utmaningar. Jag hoppas att det är någonting kul. Okej, första tricket, eller första utmaningen, heter The Paralyzed Finger Trick. Jag har aldrig hört talas om det här, så jag har ingen aning om vad det är. Just det, de pratar nu om högerhänt och vänsterhänt. Det vore jätteintressant. Vi gör en liten sån här poll här uppe. Jag kommer aldrig ihåg ifall det är höger eller vänster hörn. Det är väl där, strunt samma. Jag gör en liten poll där ni gärna får berätta ifall ni är höger eller vänsterhänta. Det vanligaste är väl att vara högerhänt, men det känns som att det är ganska många som är vänsterhänta ändå. Jag tycker jag träffar vänsterhänta människor hela tiden. Nej men gud, vänta, nu missade jag ju själva utmaningen. Vad gick den ut på? Bend your middle finger and get the other straight and put them on a flat surface. Try and lift each of your fingers individually and you'll notice that you struggle to lift your ring finger at all. The reason for this. Okej, så det vi ska göra är att vi ska böja på långfingret, och så ska vi, alltså så, och så ska vi lägga ner det på ett platt underlag, till exempel här på skrivbordet. Och då är det viktigt att mittenknogen, alltså inte knogen som är uppe på själva handryggen, utan den som är på långfingret, den här knogen, den ska vara ner på det platta underlaget på det här sättet. När man har lagt ner handen så här, då ska det tydligen vara svårt att lyfta upp ringfingret. Alltså, man ska lyfta ett finger och ta, och kolla, det är ju jättelätt. Lillfingret, superenkelt. Ringfingret. Kom igen då! Nej men gud, jag kan inte ens lyfta den 1 millimeter. Oj! Nej men gud, fingret känns helt
Osäker, vänta, lever det? Vad sjukt, men de berättade ju där i videon att tydligen så sitter långfingret och ringfingret ihop här i handen. Så de är på något sätt beroende av varandra. Så jag antar att det finns inte någon människa som klarar det där. Alltså att bara lyfta ringfingret. Nej, det här tror inte jag att någon klarar. Okej, jag tyckte det stod när vi kollade där på videon som att nästa trick eller utmaning är att slicka på armbågen. Ja, licking your eye. Jag tänkte säga licking your eyebrow. Nej, licking your elbow. Det här har jag testat förut och det går inte. Nej, men gud. Jag är nära. Jag skulle säga att jag är 2 centimeter från att lyckas. Så att kanske att jag skulle kunna klara det här med, om jag bara börjar stretcha lite mer. Jag tror jag behöver komma bak. Eller nej, det där klarar jag inte. All right, vad är nästa challenge? Bend the last thumb joint. Okej, vad är det för någonting? Thumbs up sign at someone when they've done something impressive. But there are a few people who take it one step further and bend their top thumb joint even more. If you're anything like us, you're probably a... Vänta, var det där som var själva utmaningen? Fy, vad obehagligt. Vänta, jag måste... Nej men gud! Jag önskar verkligen att Anders var här nu för att... Alltså, han är så stel i sin kropp. Om jag sätter ihop mina händer så här, så kan jag ändå vinkla ut fingrarna så här. Inte super mycket, men liksom... Det går att dra fingrarna bakåt en bit så här. Anders, han kan ju inte det. Alltså de är helt spikraka som såhär Barbie-händer. Alltså han kan inte böja dem bakåt, inte ens med våld. Alltså det går inte, de är helt stela. Han är stel i hela kroppen, men han har börjat faktiskt nu, sen bara 3 dagar tillbaka, så han börjat göra rörlighetsövningar. Eller även i alla fall det är någon stretch eller vad det är. Men det är för att han har kommit fram till att han har ganska dålig hållning. Och så tror han att det beror på att han är lite stel. Så varje kväll så står han, jag ska visa er hur han står. Han ställer sig på alla 4 så här. Och sen så lägger han upp händerna så här och så står han så. Ja, jag vet inte om jag skulle berätta det, men ja, så gör han. Okej, var det där som var själva tricket? We know you're about to do it anyway, but we do recommend not to try this one yourself. Ah, oj. Do not attempt. Varför lägger de den varningen efter? Det är ju det sjukaste jag har varit med om. Okej, testa inte det där själv. Raise one eyebrow. Yes, this I know how to do. Ser ni? Sneeze with your eyes open. Okej, det här kommer inte jag kunna testa nu eftersom att jag kan inte... Men fy, vad obehagligt! Och vad gör ni? Du. Han, är det där inte var bra? Är det det där som händer ifall man nyser med öppna ögon? Tongue tricks. Den där kan jag. Men det där har jag aldrig lärt mig. Min pappa kan det där, så jag kommer ihåg, jag har försökt ända sedan jag var barn och liksom vrida tungan sidled så där. Aha, man kan lära sig, så ifall man fortsätter öva. Men jag vet flera gånger när jag som barn bara tänkte så här, jag ska ju fan få lära mig det här, det måste gå. Och jag satt och höll på med liksom fel. Man kan ju sträcka tungan, alltså, och ganska långt ner i halsen, för den fortsätter väl en bit, tungan. Så man kan ju fan ju illa sig. Okej, tickle yourself. Varför skulle jag vilja kittla mig själv? Able to do, it's this one. Everybody hates being tickled. It's an almost universal fact. Gud, vad länge sedan jag blev kittlad. Nej, vänta, heter det kittlad? Med CK i mitt... Nej, kittlad är det. Man kittlar med T. Kittla. Jo, jag... Ja, det var så länge sedan jag blev kittlad. Man kittlar inte varandra så mycket i vuxen ålder. Om jag till exempel tar den här. Då kan jag kittla mig. Eller vänta. Eller... Nej men gud, ja. Men vadå? Jag kan kittla mig själv. Varför skulle inte det gå? Eller måste man göra med sin egen... Alltså med sina egna händer. Jag är ganska kittlig så här runt öronen. Nej, så det är ju inte alls i närheten utav samma sak som ifall någon annan kittlar en. För då... Det är ju jätteobehagligt med en annan människa som... Alltså varför gör man ens en sån sak? När blev ni kittlade senast? Jag måste göra en liten undersökning på det här också. För hur, är det bara jag som aldrig blir kittlad? Jag ska fråga Lisette varför inte hon kittlar mig oftare. Wiggle your ears. Nej men det där kan inte vara på riktigt. Okej, att vifta på öronen. Det känns som att...
Som att det måste ju vara helt 100% omöjligt för alla människor i hela världen att göra så här med öronen, alltså att vifta dem fram och tillbaka så här, för att själva örat är väl bara brosk och hud. Men däremot så kan jag göra så här. Nej, kolla nu. Syns det? Det här vill jag gärna höra. Kan ni röra på öronen? Och gjorde jag rätt nu? Eller menar jag att man ska göra så här? Alltså det kan vara... Ingen kan göra på det här sättet. Inte ens 1% av människorna kan göra på det här sättet. Wow! Put your fist in your mouth. Nej. Varför? Det här är jätteobehagligt. Jag, vet ni att jag har en stor rädsla att mina käkar ska ramla ur led. Och att käken bara ska hänga där sen. Men jag testar väl då. Undrar om det är lättast att börja med. Det här är inte bra att göra på YouTube, tror jag. Jag vet inte ifall jag vill att de här skärmdumparna ska spridas. Ah, nej gud, man spricker ju läpparna. Ja, men gud, jag vill inte visa er. Jag testar åt andra hållet. Vänta. Förlåt. Jag inser att det där är det äckligaste jag sett i hela mitt liv. Förlåt. Nej, vi går vidare. Cross both pair of fingers. Hmm, vad innebär det här? Okej, man ska lägga över... Så. Och sen ska man korsa de andra två. Nej, vänta. With your pinky on top. Aha, så, vänta. För jag kan utan problem göra så här. Vänta, är den här handen brunare än den här? Vad konstigt. Ah, ja. Jo, lillfingret ska vara över. Och man får inte hjälpa till. Jag är ganska nära. Ser ni lillfingret här? Åh, vad nära jag är! Och får bara få över den där skiten. Nej. Nej, det här klarar jag inte. Men däremot så klarar jag att göra så här. Klarar ni det då? Alltså, utan hjälp. Krossa dem. Usch, nej, jag tycker det är så äckligt så här att hålla på med fingrar. Jag vet inte varför, jag tycker det är så obehagligt. Det är precis som människor som knäcker fingrarna. Jag har inga problem, alltså jag knäcker mina tår varje dag. Och det vet jag också, vissa tycker det är obehagligt. Men tårna, det är så här, jag har inga problem att knäcka dem. Jag tycker inte det är dugg obehagligt. Men direkt någon annan knäcker sina fingrar. Åh fy, alltså jag tycker det är så läskigt. Undrar om det var några fler kvar nu. Eller om det där var sista. Nej, det var den sista övningen, så nu är jag jättenyfiken. Hur många utav de här 10, eller 12 blev det ju med de som jag testade innan. Hur många utav de här 12 klarar du av? Och hur många utav de här 12 var egentligen som jag klarade av? Det måste jag räkna ihop. Tack snälla för att ni kollar idag. Vi ses igen på söndag. Sköt om ert stress. Puss och kram. Hejdå.